Hörrni, vi gör det här för er skull. Ni får vara med och sjunga. Ännu fler måste vara med och sjunga. Så är det faktiskt. Jag ska säga så här också. John är här. Ja, ge honom en varm hand. John är kassonen på bas. Jag ska säga så här. John är gitarrist i vanliga fall. Han är inte van vid det instrumentet. August Berg på trummen förresten. Ge honom en varm hand. John är här. Han var precis på och såg första kvarten på Pixies nere på Fryshuset. Och Pixies, de kunde inte heller sina texter. Så om inte Pixies kan texterna på sina låtar, hur fan ska jag kunna alla verser på Imperiet-låtarna? Så nu får ni hjälpa till, okej? Okay? Okej, den här kan vi. Den kan man stå. Meet me in the evening's cold when I'm happy.